Ja, då lämnar vi fosterlandet och ger oss iväg mot sydligare breddgrader. Ja, idag folk. Nu är vi utomlands älskling. Utlandssemester. Ja, då har vi kommit till Danmark. Jag tror att stället heter Ringsted. Danskarna är inte så på toppen. Har bara varit här en timme. Så. Men här blir det stanna över natten. Så fortsätter vi ner mot Tyskland imorgon. Ja. Ska käka lite mat nu. Gå en liten promenad innan vi sover tror jag. Jag vill äta massa godis. Ja, vi får inte äta massa godis. Det är bra. Men Anders måste hålla sig vaken. Ja, jobbigt att köra. Ja. Yes. Ja, men en bra första dag. Ja. Det har varit lite regn. Regn och så slut. Ja, regn det är väldigt uppehåll. växlande. Det har sett ut att vara bra väder, men sen kommer en störtskur. Har ni sett vilket fint rosa hår hon har fått? Ja. Hon har lika färg som de här rosa lupinen efter vägen. Jag brukar säga det, du blev fin som en lupin. Ja, min lilla lupin. Riktigt fin ställplats och dessutom gratis. Helt otroligt. Sakta ner nu, så det hinner se. Sakta ner. Titta vad smidigt den här lastbilen åkte igenom då. Han har en sån biss i rutan. Det har vi också. Men tyvärr så öppnas inte bommen när vi kom, som ni ser. Det berodde på att vi hade åkt igenom en bom tidigare, det funkar jättebra. Och då hade bissen varit kopplad till fel konto, så på det konto fanns det inga pengar. Och då var vi skyldiga pengar och därför kom vi inte igenom den här bommen. Det var lite panikartat för det kom ju fullt med bilar bakom och det går ju inte backa ut ur den där. Och det var ju bisskontroller så vi visste inte hur vi skulle göra. Så vi fick sitta där och googla och kolla lite grann innan vi upptäckte att det fattades pengar. Och ja, man kan kontakta BIS då. De piper 3 gånger när det blir fel. Piper 1 gång när man kör rätt. Så då pep det 3 gånger och så måste vi kolla med BIS vad det berodde på att våra inte pengar. Så vi fick koppla BISen till ett annat konto. Och sen kunde vi köra igen.
Fikarast i Danmark på en plats som vi inte har en aning om vart det är. Kolding. Utan vid Kollings. Nej, Kolding. Ja, Kolding. Coming to a YouTube channel near you. Based on the incredible true story. Ja, då har vi äntligen kommit fram till Tyskland efter mycket bilkörning. Vi har kommit till Flensburg som är alldeles i början på Tyskland. Så här får man fortfarande in dansk radio som man begriper lite grann i alla fall. Ja, då rullar vi vidare till ställplatsen som är på andra sidan vattnet. En jättefin ställplats att vara gratis i alla fall. Fin utsikt och promenadavstånd till stan. Took some time, but we pointed out that tomorrow isn't here right now, baby. An absent mind came to roam around. Captured you in a foggy cloud, baby. Standing on my toes on the edge, I'm ready to go. See it clear when the shadows are lit, I'm ready to go. I'm taking matters into my own hands now. Let's face it. Ja, skarvar verkar inte bara vara ett svenskt problem. De fanns även här i Tyskland som vi ser. Ja, eftersom vi hamnade på fel sida av kanalen så fick vi gå en bit. Och då går man förbi en gammal nedlagd fabrik där det figurerar lite olika människor. Vi träffar bland annat ett par klottrare som kallar sig Stumpen och Fimpen och frågar lite om varför de klottrar trots sin höga ålder. Ja, vi kan ju höra med dig först, Stumpen. Varför klottrar du överhuvudtaget? Ja, för min del startade det när jag blev pensionär. Jag kände att jag hade ingenting mer att bidra med och visste inte vad jag skulle göra på dagarna. Då märkte jag en gång när jag var ute och klottrade i fyllan att det här skapar ju arbete. Jaha, hur menar du då? Ja, men vet du, först kom ju polisen och tog mig och det blev ett jäkla rabalder så det fick ju massor att göra och sen satte det både åklagare och domare i jobb i sin tur. Men vad gör att du fortsätter att klottra? Jo, men sen upptäckte jag att det skapar även jobb till klottersaneringsfirmor och sådär. Och det är bra, då måste det anställa folk, vet du. Och då går ekonomin för landet runt när man skapar arbeten. Så det här är mitt sätt att bidra till samhället. Ja, men du är inte rädd för att åka fast igen då? Nej, vet du, jag fick ju gratis mat och det är inte så dålig mat på fängelserna som folk tror. Det bidrar ju också på sitt vis. Det lagar ju mat, kockar och sånt då. Och då får ju det jobb också, menar jag. Okej, men är det samma anledning att du klottrar då, Fimpen? Ja, men det var jag som klottrade gröna här. Jag målar gärna grönt för jag tycker man ska tänka på miljön och då är det grönt som gäller tycker jag. Så jag har målat det här gröna. Så här gjorde jag här då till exempel. Jo, men alltså är det därför du klottrar? Ja, jag klottrar för miljön. Jag tycker miljön är viktigast. Okej, men har ni någonstans att bo och sådär då? Ja, men absolut. Vi bor ju på takvåningen här och vi har ju världens utsikt över hela stan. Och det är inte många som bor så här flott som vi gör. Okej, men vilka är det som bor här då? Ja, men det är våra vänner, åklagarna, klotterfirmorna och alla de där som tjänar pengar på allt det vi gör då förstås. Bumps in the road, many obstacles. But when we fall, we get up and go, baby. The way they think is paradoxical. Captured you in a foggy cloud, baby. Standing on my toes on the edge, I'm ready to go. See it clear when the shadows are lit, I'm ready to go. I'm taking matters into my own hands now. Let's face it, we only got this life to
Här är själva gågatan med alla stora köpcenter och stora butiker och så här, men det var inte så mycket att se tycker jag. Inte så jättefina byggnader heller precis. Det var lite halvtråkig stad mitt i centrum i alla fall. Själva köpcentret så gågatan, där var inte så jättemysigt att gå på, men det fanns många gränder, sidostickare så här, och där var det jättefina, mysiga butiker och kaféer så det var värt att gå ifrån stora gågatan för att se lite finare saker. Så här efter hamnen var det riktigt fint också. Ja, vi skulle träffa Stumpen och Fimpen här någonstans, för de satt och väntade på oss när vi gick på stan, för de orkade inte gå. Men nu är de borta, men de ser ut att vara här ett tag i alla fall. Det ser ut som vi bor på ett white trash-område, men det är faktiskt riktigt gemytligt, fint och ja, mysigt faktiskt. Ja. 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 Nu har vi varit ute och gått lite grann, så nu håller Anneli på att ta hand om sina blåsor som hon har fått. Ja, fötterna. Skål! Ja, då rullar vi vidare. Då ska vi iväg till en stad som heter Sälle. Och där ska vi ta in på en campingplats som heter Alvern.
här rullade vi förbi Hamburg och det var rejält stora båtar. Containrarna, de ser ut som små pusselbitar de bara. Destinationen ligger till höger. Då står kör in här bredvid. Eller? Vi gör det. Oj. Du är väl rätt inte att det finns en dusch eller? Va? Jag tror jag har något. Ja. Du kommer inte iväg klockan 10. Jag är hungrig på mat, jag kan tala om för det. Hej. Hej. Undrar om jag ska ställa det här. Ja. Ja, här hade de en liten pöl, men människor fick inte bada där. Men hundar, det gick bra det. Men jag rekommenderar att man inte har någon vit hund om man ska bada den här. För då har du nog en grön hund sen när den kommer upp. Och det blir nog svårt att få bort det gröna, skulle jag tro. Ja, det var en fin liten mysig camping, men tyvärr så regnar det mest hela tiden när vi var här, så vi stannade bara en dag och då satt vi mest inne i husbilen och spelade lite kort. Så nu rullar vi vidare igen. Ja, nu ska vi rulla vidare mot en stad som heter Rotenburg ob de Tauber. Rotenburg ob de Tauber, någonting sånt där. En gammal stad. Så ska vi se hur det ser ut där och hoppas att vi har fint väder den här dagen.
Ja, det har varit hemskt mycket jobbig bilkörning både för er och för mig faktiskt. Så jag tror att vi avrundar det här. Vi har precis kommit fram nu till staden eller utanför. Vi ska gå in innanför murarna. Så. Men jag tror vi vilar lite så tittar vi på det nästa avsnitt. Tack för att ni tittade och glöm inte att prenumerera så syns vi i nästa film hoppas jag. Kul att ni vill följa med till slutet. Tack och hej!